Hej. Det var gällande tipsen. Läget i vården är generellt väldigt god, men vi har en demografi, alltså vår population i Arvika kommun, som desto fler blir ju äldre. Så ökar ju även risken för att man utvecklar sjukdomar, och i och med det så har vi individer som kan behöva mer stöd ifrån vår verksamhet. Vi behöver nog vara cirka 30% mer personal än vad vi är idag för att möta det här behovet, om vi inte gör någonting. En väldig framgångspunkt för det här har varit läkemedelsrobotar. När klockan närmar sig 8 och patienten ska ha sina mediciner så kommer det att komma ut en läkemedelspåse här. Så att patienten får sina läkemedel på rätt klockslag. Så på en månad då så kan vi spara 87 besök som då skulle kunna vara till nytta för andra personer i behov. Man pratar på att på den offentliga marknaden finns det över 200 000 digitala hälsoappar. Och kan vi ta nytta av dem så finns det otroligt mycket potential att inhämta. Men är det inte bara att sätta igång och använda alla de här apparna då? Nej, alltså för vi som vårdgivare ska ju alltid ge god och säker evidensbaserad vård. Och vi vet ju inte om alla apparna bedrivs evidensbaserat. Även om man tycker att en app verkar bra så finns det idag en stor osäkerhet kring är den trygg och säker. Och då startar de här långa processerna då med att ta reda på, är den det? Men eftersom kraven är otydliga så är det svårt för köparen att veta vad man ska välja i den här djungeln av produkter. Eller så är det svårt att veta vilka produkter som finns, för det finns inga gemensamma plattformar för där man kan hitta dem. Så idag så finns det egentligen inte en fungerande marknad för de här produkterna. Problemet är att idag ansvarar varje region och kommun själv för att både kravställa och bedöma kvaliteten i hälsoappar. Så i praktiken måste varje tjänst granskas och godkännas om och om igen av 21 regioner och 290 kommuner för att accepteras i hela Sverige. Det gör marknaden svår att navigera för företagen, men framförallt leder det till en ojämlik tillgång till tekniken eftersom olika kommuner ställer olika krav. Vi åkte till Barcelona för att ta reda på hur Katalonien tagit sig an utmaningen. Först analyserade de vilka hälsoappar som fanns i omlopp, och nu har de infört en enhetlig regional modell för kvalitetssäkring. So TIC Salut is a public agency within the Catalan Ministry of Health, and one of the main roles is to foster and to promote innovation and the transformation of digital health into the system. There was a very big fragmentation of applications, so we started looking for which kind of applications they are using and put it in an app library. Different healthcare centers are creating maybe the same app with the public resources, and maybe this directory can help a lot to see what are covered and what are not covered. We only will put certified apps available in La Meva Salut, in My Health. So a doctor can digitally prescribe this kind of digital services to our patient. It's a label of guarantee that this specific digital content can be consumed safely. Doctormatic offers visual AI system that allows for the monitoring of chronic disease patients and preventative care by just taking a picture of the data displayed in any medical device. So the process itself is pretty straightforward. So you go through a very thorough questionnaire and then you put together all of the information. And then this information gets assessed by the government body. Once you go through all of the process, you present all of the validation, because you have to validate that, there's proof of documents and maybe user journey, design and pictures. Then the final certification is processed by the government entity. Hälsodepartementet här har gett
de funding att göra och genomföra en process för att analysera hälsoappar. Och de har ju då mandaten att göra det här, vilket vi önskar att vi någonstans hade i Sverige också. De har börjat granska och certifiera appar. De har börjat få ut information om dem på sin webbsida där det nu finns kvalitetsmärkta produkter. Så att användarna, hälso- och sjukvården kan ta del av den här informationen och fatta mer informerade beslut. På det sättet är de en förebild och inspiration för Sverige skulle jag säga. Frågan är inte om vi ska använda digitala hälsotjänster, för det måste vi. Men hur ska vi kunna lita på dem? Vi tror att en nationell modell för kvalitetssäkring är nyckeln för att vi ska skapa tillit till produkterna.